Okej, nu ska vi prata om vad det är som styr hur man röstar faktiskt. Är det hjärtat eller hjärnan? Det här är intressant därför att vi vet kanske inte riktigt. Vi tror att vi vet, men det kanske är rätt mycket intuition också. Vi har bjudit in Katarina Gospic som är hjärnforskare. Mm. Välkommen hit. Tack så hemskt mycket. Du, var lite kort sådär, för vi ska också be oss ut och höra vad folk tror själva. Ja. Men vad skulle du säga, är det hjärtat eller hjärnan? Jag skulle säga i så fall att det är hjärtat. Vi är ganska reaktiva och röstar och väljer väldigt mycket med våra känslor. Mm. Så har hjärnan ingenting med det här att göra? Jo, absolut. För att man kan säga att hjärtat egentligen finns i hjärnan när vi väl ska fatta beslut. Men väldigt kort så har man till exempel sett att liberaler har lite mer hjärnsubstans i den främre delen av hjärnan. Har man sett det? Ja, och de som är konservativa, de har lite mer i en struktur som heter amygdala, som är vår primitiva känslostruktur. Men oj, det här, ja. Nu blev vi alldeles. Där får vi nästan smälta, men du ska få lyssna på vad som hände när vi gick ut och frågade våra väljare, våra säger jag. Partier, ja, just det, talas som en politiker, politikernas väljare, vad de röstar med. Är det hjärtat eller hjärnan? Nu är det strax val. Röstar du med hjärtat eller med hjärnan? Både och. Förklara. Jo, men det är så att jag tror att många som är osäkra man ska rösta på, de har en hjärteröst. Och sen så börjar de tänka taktiskt och jag kanske måste rösta på det näst bästa alternativet därför att det kanske är bäst ur regeringssynpunkt och så. Så jag tror att väldigt många har en hjärta för ett parti och ibland måste man med hjälp av hjärnan kanske göra en kompromiss. Det är så jag tänker. Förtidsröstat har du. Yes. Vad tänkte du då? Hjärta eller hjärna när du röstade? Jag tänkte lite både och tror jag. Men mest hjärta vill jag säga. Förklara. Alltså jag kan inte säga att jag har jättebra påläst om de olika partierna. Men jag lyssnar runt lite grann och då har jag bara tagit det som har känts som det passar mig bra. När du röstar på söndag, kommer du rösta med hjärnan eller med hjärtat? Ja, det är både och. Förklara. Ja, men alltså mitt hjärta är rött och slår till vänster. Egentligen borde jag kanske rösta allra längst ut till vänster, men jag använder hjärnan och förstår jag att jag lägger rösten där den har någon betydelse. Och då blir det ju inte längst ut till vänster inte. Ja, hans både och rätt mycket. Ja, hans hjärta var rött, det är de flestas hjärta. Mitt med, ditt med kanske. Ja, jag tror det. Jag har tittat till. Alla svåra hjärtan är röda. Men Katarina, både och säger de flesta här. Ja, precis. Och om man tänker så här, hur fattar vi beslut? Så är det så att vi har det känslomässiga systemet i hjärnan. Och sen så har vi frontalloben som är hjärnans smartaste del. Och där kan man säga att liksom hjärnan sitter, medan i våra känslor så är det då mer hjärta. Och väldigt enkelt så är vi faktiskt primitiva. Vi har samma hjärna idag som för 40 000 år sedan. Så att när vi ska välja saker så har det emotionella systemet mycket större utrymme. Men jag studsade ju till både Thomas och jag när du sa det här att liberaler, där kan man se en viss del i hjärnan är aktiv och konservativ. Det här är ingen svensk studie. Vad är det för studie? Nej, precis. Den kommer från USA. Så där har man kollat helt enkelt på demokrater kontra republikaner, det vill säga liberala kontra konservativa. Och så har man sett helt enkelt att de har det man kallar för grå hjärnsubstans. Att den är lite tjockare då i frontalloben när det gäller de mer liberala och att den är lite tjockare och i hur den här. Översätter man det till? Ja, det är det många som diskuterar. Men du menar, apropå hjärta och hjärna, hur röstar en liberal menar du då? Men då skulle man kunna säga att de kanske använder mer hjärna och de som är mer konservativa använder mer hjärta. Det finns de som drar den typen av slutsatser. I amerikanska studier ska vi säga. Ja, och sen så har man faktiskt också kollat, också återigen amerikanska studier, hur de här beter sig när de ska ta beslut som är relaterade till risk. Och hur ska jag säga, utfallet är detsamma, men sen när man tittar in i hjärnaktiviteten så ser man att liberalerna använder en del som är mer kopplad till hur vi liksom känner i kroppen och som också är relaterat till det här hur vi upplever andra människor. Medan de som är mer konservativa har återigen mer den här känslomässiga reaktionen.
Där bakom oss så har vi en hjärna. Ja, precis. Den snurrar. Mm. Så väldigt enkelt då, så den här stora gröna delen, det är då från talloben, hjärnans smartaste del. Och det är den som är unik också för oss människor. Så att det är den som gör att vi kan tänka på framtiden, vi kan lägga upp strategier, vi kan liksom sitta där och fnula. Sen har vi den rosa delen, det är striatum, hjärnans belöningsstruktur. Och sen har vi den gula delen som är då den här känslostrukturen amygdala. Och väldigt enkelt då, när vi ska fatta beslut så har vi då känslorna kontra förnuftet. Och många gånger, till exempel om vi ska fatta ekonomiska beslut, så är det ju så att det kostar pengar, det gör ont i plånboken. Och då reagerar den gula strukturen amygdala och så säger den så här, aj, aj, nu gör det ont i plånboken. Men om vi ändå väljer då att köpa någonting, då kan frontala delen kopplas in och säga då till amygdala så här, nej, nej, men så ont gör det inte. Och sen så kan vi också få en aktivering i belöningsstrukturen som ändå säger till oss då att det finns en belöning med att ändå göra. Och det är logiken kontra känslorna, låter det som väldigt mycket som du talar om. Precis. Men du som forskare, det måste ju finnas massor med saker som styr val. Så är det absolut. Så att, måste man inte vara lite kritisk än och förenkla det här med liberaler och konservativa eller demokrater och republikaner? Självklart är det jättemycket som styr hur vi väljer. När man har kollat på politik så har man till exempel ändå kunnat tillskriva biologin från tvillingstudier att det spelar roll och att det influerar oss i sättet vi beter oss. Men sen är det klart att miljön också gör det. Och mamma och pappa eller släkten eller den precis, man lever med. Det sociala sammanhanget. Men sen så skulle man ju också kunna säga nu i den digitala världen att vi är ganska enkla digitala byten. Att det är lätt att manipulera oss i och med att vår känslodel har så stort utrymme när vi ska fatta beslut. Och vi vet ju att det fanns en stor sociala medieplattform där man hade samlat in väldigt mycket data från personer. Alltså det handlar om flera miljoner personer. Och det som händer då om man till exempel gör ett personlighetstest, det är att jag säger då vilken personlighetstyp jag har till den här plattformen. Och sen så kan den matcha det med vad är det jag tycker om? Vad är det jag har för profil? Och det innebär att om det kommer in en annan person som inte har gjort det här personlighetstestet, då kan man ändå se vad gillar den personen? Och så ser man, aha, den gillar exakt samma saker som Katarina. Då kan man börja gissa vad den då har för personlighetstyp. Och om man då vet till exempel att någon är väldigt ängslig och lite neurotisk och sådär, då kan man ju börja styra vilket material man riktar mot den här människan. Så att om vi går tillbaka till valen, om vi är osäkra, vilket parti ska jag välja? Då kan man ju styra det här genom att ja, men då sänder jag liksom åsikter från båda hållet. För att då kommer personen sitta och säga, jag vet fortfarande inte vad jag ska välja. Jag struntar i att välja. Eller om jag vill att den ska rösta på ett visst parti, då försöker jag ju förhöja det och kanske göra ångesten jättestark. Så att om du inte röstar nu på det här partiet som kommer lösa det här problemet, då kommer det gå jätteilla. Och så börjar man rikta den typen av material. Det låter som vi är väldigt lätta att påverka. Mm. Det är det absolut. Vad tror du om, vi har ju pratat tidigare om politisk reklam. Om vi tar det som har kännetecknat mycket av det här valet, det är de här stora närbilderna på partiledarna, ansikten. Och det handlar ju om förtroende antagligen, vad man då känner. Hur påverkar det oss, tror du? Nej, men om man kollar generellt på ansikten så är det ju så att om man utsätts för ansikten som man känner igen så finns det ju en trygghet i det. Och sen så handlar det ju mycket om det här som vi pratar om, vad är det som påverkar oss? Så att om jag har en positiv bild av någon och sen ser det här ansiktet hela tiden så förstärks det. Men sen hur vi ser ut påverkar också hur vi upplever de här bilderna. Så att ser man lite, hur ska jag säga, mjuk och rund ut i dragen så införlivar det förtroende. Medan om man har lite spetsigare drag och så, då är det kopplat till testosteron och då är man liksom mer alfa-hanne. Och då så beroende på vad man har för associationer med det så får man en viss bild. När du förklarar låter det ganska enkelt hur vi fungerar. Och finns det inte en fara med att förenkla på det sätt som du beskriver? Nej, för att tyvärr är det så, eller tyvärr, men vi är väldigt förutsägbara. Och det ser man också i studier på beslutsfattande, att man kan gissa väldigt bra hur människor kommer att rösta. Och mycket av det här handlar ju också om att vi har samma hjärna idag som för 40 000 år sedan. Så vi är väldigt lätta att manipulera, som du var inne på. Ja, men precis. Men kan man ta makten över det här då? För du tog exempel Cambridge Analytica då, till exempel, där vi, det var ju framförallt i USA då, bombarderades med vissa budskap. Nu
kanske vi är medvetna om det här. Kan jag påverka eller kan jag fatta mer rationella beslut utifrån det? Ja, alltså sättet man fattar mer rationella beslut, det handlar ju mycket om kunskap och faktiskt förstå att vi blir påverkade. Och även om jag säger mig själv, alltså även om jag kan det här, så har ju jag fortfarande åsikter om mitt sociala sammanhang och vad jag accepterat och inte. Så att ingen är fri från att inte liksom bli påverkad, men genom att öka kunskapen så kan man ändå börja rannsaka sig själv. Vad är starkast då? För det finns ju, vi har tittat på politisk reklam som är väldigt negativ. Mm. Alltså skrämselreklam har vi ju sett exempel på historiskt. Och så finns det här positiva framtiden framåt. Vad tror du väger tyngst? Man säger ju att det absolut viktigaste för oss är att ha koll på rädslor. För att det är det som kan döda dig. Så att det reagerar vi ju mycket starkare på än det här som är snällt och glatt. För att veta vem som är snäll, ja, det kanske gör livet trevligare. Men det har inte samma överlevnad. Levnadsvärde som det här negativa. Så skrämselbudskap, det är någonting som fungerar? Det är väldigt effektivt, absolut. Mm. Och kunskap är makt, tar jag med mig här också. Ja. Underbart. Ja, eller logiken finns också där inne i vår hjärna. Ja. Vi kan om vi vill. Ja, vi kan om vi vill. Ja. Ja. Spännande. Tack så mycket, Katarina Gospic. Tack.